jobba där. Upp i hörnan. Bra. Bra knä. Bra knä. Ja, lägg press Henke. Och pressa. Back knäna. Bra Henke. Bra. Tillsägelse nästa gång varnar dig. Jobba bakom höften innan du knäar Henke. Lägg press och jobba bakom höften innan du knäar. Ja, ja, bra Jabb. Jobba med den. Jobba med den. Tveka inte Henke. Där ja. Tveka inte. Bra. Nu håller vi knät. Jobba in. Insida. Du måste jobba bakom höften bättre Henke. Knä där. Knän i utskrivet andra gången. Varning. Varningarna. Varning. Nästa gång diskvalifikation. Okay. Fight! Jag upp på slagen nu Henke. Jag var slagen. Nej, släpp in där. Nej, in armen innanför. Ja, bra. Bra. Ta det lugnt med knäna om vi ska jobba med knäna. Jag var slagen där. Nästa slagen kroppen. Jag var på kroppen med Henke med kroppslagen där inne. Fär tillbaks in. Låt inte han komma på insidan Henke. Låt inte han komma på insidan. Ja, press. Tryck tillbaks. Avstånd. Bra Henke, jobba in igen. Kom igen. Och så jobbar verket därifrån. Lite öppningar. Börja röra den direkt Henke. Lätta. Akta armen där. Jobba tillbaka till benet in. Ja, bra. Cykla ut med dina händer. Slägga dig upp. Stanna kvar där lite grann. Bara jobba hela tiden aktivt. Akta på svepet där eller armbågen. Jobba mot honom. Exakt så, jobba mot honom. Kom på den där. Kom igen Henke. Tajt. Gå på den där. Tryck på hans rumpa med ditt andra ben. Tryck på hans rumpa med ditt andra ben. Jobba på den Henke. Jobba närmare. Jobba närmare. Ja, jobba på. Där, lös den där. Lös kroppen där. Måste fortsätta dra den. Upp på tårna och jobba på den så du får bra direkt. Vi kör och jobbar. Du är 2 minuter kvar. Kom igen Henke. Måste jobba nu. 2 minuter kvar. 2 minuter kvar. Jobba direkt nu. Kom igen. Utgå. Tveka inte. Gå framåt där. Gå framåt. Ja, akta knäna nu. Den är bra. Låt oss jobba på. Ja, bra. Där blir knäna bra. Nu träffar de. Slag ut härifrån. Måste du träffa tillbaka sen. Måste du träffa tillbaka. Kom igen. Måste du träffa tillbaka. Ja. Snyggt. En gång till. Ja, en gång till Johan. Där ja. Viktor pressa. Där Johan. Där. Jag ska hitta nedtag här Henke. Du måste plocka poäng. Slag Henke. Slag Henke direkt. Framåt. Henke, gå framåt. Framåt direkt. 30 sekunder kvar. Tveka inte. Jobba framåt nu. Slag. Kom igen. Viktor, framåt nu säger jag. Stöd undan framåt där. Tveka inte nu. Där ja. 20 sekunder David. Jobba nu. 20 kvar bara Henke. 20 kvar nu jobbar du på. Där. Slag. Upp med garden och slå. Upp med garden. Där ja, det träffar du. Bra. Fortsätt fram Henke. Inte backa. Kontraspår. Hela tiden. Där ja, bra. Upp. Kom igen. Tappa inte Henke. Upp med garden.